Har alla fått en bra plats? Bra. Jag heter Minerva och jag är bibliotekarie här på skolan. Några av er kanske känner igen mig? Nej, ja, det är inte så många som kommer till skolbiblioteket. Men jag har bestämt mig för att inte sura över det. Så idag har jag helt enkelt tagit med mig några av mina gamla älsklingsböcker. Och jag tänkte vi skulle prata om kunskapens historia. Men du, varför finns det bibliotek fortfarande? Allt finns ju på internet nu för tiden. Ja, vad ska vi med bibliotek till? Man kan ju låna intressanta böcker där. Bläddra i tidningar och lära sig nya saker kanske. Boring. Böcker väger ju bly, tar jättelång tid att hitta något i dem. Det går mycket fortare på nätet. I Veta bäst möter vi de två klasskamraterna Nenne och Jojo som tjafsar om det mesta. Nenne är självsäker och frågvis medan Jojo är försiktig och noga med fakta. När Minerva öppnar den stora boken om kunskap för att ta fram Platons urgamla kunskapsformel uppstår plötsligt en reva i tid och rum och inramlar Aristoteles och Leonardo da Vinci. Tillsammans med eleverna utforskar de vad kunskap och sanning är. Och de upptäcker att vi nog aldrig kan vara riktigt tvärsäkra.